4, 3, 2, 1, kör. Start i höger 2, 60. Vänster 4, 100. Varning. Höger 4, över lyft 60. Vänster 2, nyper över krön. Höger 2 plus över gupp 150. Vänster 4 minus, över krön, sten in där, gupp 60. Höger 4 plus, gupp. Vänster 3, 50. Krön, vänster 2, varning, smalt. Höger 2, nyper, 40. Vänster 2 minus till krön, 120. Varning, tvär hårnål vänster i vägskäl över sprätt. Till höger 5, halv lång. Kom igen, upp 50. Vänster 4 plus, över krön 40. Höger 4 minus, 60. Vänster 4 över krön, höger 4, 40. Vänster 3, 100. Eller vänster 3, 100. Litet krön, 60. Höger 5 minus, över krön 50. Vänster 5 minus 100. Varning, vänster 6 över lyft ner till höger 4. Upp krön 30, vänster 4 plus över krön 50. Krön 50. Höger 5 minus 40. Höger 4 öppnar och nyper. Till vänster 6, 60. Vänster 4 till höger 5, 100. Vänster 3 plus, över krön, höger 6, 40, hög, vänster 4, halv lång, 80, varning, litet krön, vänster 2, lucka, halv lång, 40, höger 5 minus, till krön, vänster 6, 60, vänster 5, sten inner, 40 förbi vägskäl, vänster 2, smalt. Till höger 5, förbi vägskäl. Till höger 5 över krön, 80, höger 3. Vänster 5, 50, höger 6, 50. Höger 5, vänster 4. Till vänster 4, halvlång, öppnar till höger 2. Den är halvlång, öppnar till höger 2, 80. Vänster 3. Nyper 80. Höger 4 över krön 80. Öppen vänster 1 80. Krön 120. Höger 4 plus öppnar 40 och vänster 2 över krön. Nyper. Alltså vänster 2 nyper omgående höger 2. 40. Vänster 4, över krön 60, höger 5 över krön, halvlång, nyper 4, 50 och vänster 1 i vägskäl. Nyper 4, vänster 1 i vägskäl, 80. Vänster 4 över litet krön, nyper något till höger 5, krön och höger 2 som nyper över krön, omgående vänster 2. Alltså höger 2, omgående vänster 2, 50. Vänster 5, över krön till sänka 50, litet krön till höger 2. Alltså litet krön till höger 2, 50. Vänster 4, över krön 40. Höger 3. Vänster 5, 40. Öppen vänster 1. Höger 3 minus. Vänster 5. Till höger 5, litet krön. Vänster 3 minus, över krön, 80, får någon höger i vägskäl, 40. Vänster 4, till höger 4, 40 och vänster 2 över krön. Alltså vänster 2 över krön, till vänster 4 plus över krön, 40.
Höger 5 över krön till höger 5 minus 560. Vänster 4, omgående kort höger 2, sten inner. Alltså omgående höger 2, sten inner 40. Höger 5 till vänster 2 minus i vägskäl, sten inner 100. Höger 6 över krön 40, öppen vänster 1, 80. Höger 5 minus 80. Varning. Vänster 4 över krön trångt. Höger 4, 50. Vänster 4, 80. Höger 4 minus 50. Krön, vänster 4. Höger 4 minus till vänster 2 över krön. Alltså vänster 2 över krön. Varning. 1. Omgående H0 höger, sten inner. Hårnål höger, sten inner. Till höger 5 över krön 50. Vänster 5 förbi mål 60. Och höger 1, varning er, höger 1 ur mål. Vi är i mål. Det var en varm hand. Det var en svettig hand från mitt håll kan jag säga.